will be on YouTube now. Thank you. Thank you. Have a great day. Bye. Men hej och välkomna till Andreas Reseström härifrån Chennai, Indien. I denna video så kommer det bli en teknikinspirerad video, tror jag. För jag ska börja med att köpa ett simkort till min mobil så jag kan använda mobildata i något som heter Artel. Så, och sen så ska jag försöka köpa lite tillbehör till min GoPro. Så kanske får upp ljudkvaliteten lite bättre. Så ja, så häng med in till simkortsbutiken Artel, tror jag. Jag är tillbaka på vandrarna med dig, eller hotellet. Det var en väldig process att skaffa simkort här i Indien. De ville ha mycket uppgifter som helst, så jag gick faktiskt tillbaka till vandrarhemmet efter att ha suttit där och de bara ha mitt visum här i Indien. Så nej, så jag orkar inte gå tillbaka dit igen, så jag laddade ner ett e-simkort istället. Jag ska testa om det funkar bättre. Det var lite dyrare, men jag hoppas på att det ska funka bättre. Eller att det ska funka i alla fall. Egentligen behöver jag bara när jag åker Uber och kolla kart och så får man väl skita i slösurfa så mycket. Men så nu har jag internet, nu ska vi se. Så ja, första gången jag testar eSIM. Så ja, det blev det. Nu ska vi dra och kolla GoPro-grejer, så häng med till någon GoPro-butik. Så, då har vi kommit någonstans här i, ja, ska se, hitta den här digitalkameraaffären nu. Ja, men här kommer en oxe. Ja, jag vet inte om du såg det, men ja, vi fortsätter leta efter en kamerashop helt enkelt. Se vart den ska ligga. I will try it when I will back home. Not home, but okay. Yeah, you can pay. So you will be on YouTube now. Yeah, thank you. Thank you. Have a great day. Bye. So, då är jag inne och jag fixat mitt mediamod. Så ja, får vi se om framtida videor kommer att vara bättre ljud på. Så ja, vi ses i nästa video. Se om jag använder den här då, eller om jag vill ha. Men ja, ha det bra till dess. Så det blir en ganska kort video. Men ja, nu har jag digitalt simkort och jag har en mediamod. Och ja, nu är jag redo för YouTube ännu mer kanske. Så gå in och följ, så nu kommer ni höra vad jag säger också. Ha det! Nej, det är roligt.
Thank you. Nu har jag faktiskt fixat min mobil lite bättre. Nytt skal och ny skärm, eller ny plastskydd. Ja, det blev väl en riktigt digital dag idag. Så ja, det får vi avsluta denna vloggen. Så ses vi nästa. Ha det bra till dess. Ciao!